Det är ju som ni säkert vet. Är du på mitt lag eller? Ja då! Trippelkill av Teyvan. Leder. Tjena Loops och välkomna till Tapespelare. Idag sitter jag faktiskt på DICE och lirar Star Wars Battlefront 2. Det är helt sjukt, det är ett helt rum. Alltså man, massa andra människor. Men vad tusan, man kan ju inte bara fega ur alltså. Och inte våga snacka bra folk, det är ändå lite läskigt. Jag tänkte jag drar en lite first impression, första intrycket av det här spelet till er. Och jag har mig faktiskt släppa med en mikrofon hit. All right, I'm going Swedish mode just so you know guys. Yeah. Nu börjar matchen här i alla fall. Det låter som att det är skithögt tv-spelsljud, men alltså förhoppningsvis är det inte det. Jaha, var ska jag då? Åh, kolla nu gick vi ut här. Alltså det här spelet, vi spelar ju på Plebstation. Åh, jag fick ju, nej jag fick ju kill assist. Vi spelar på Plebstation nu. Vad händer om jag gör det? Jaha, då startar den om. Och han bara kan rulla också. Spelet ser ju faktiskt sjukt bra ut. Vad gör jag med den här då? Vad jävlar? Okej. Okay. Så jag. Alltså jag har ingen aning vad jag gör just nu. Alltså spelet ser helt galet ut. För att vara på ett PlayStation. Okej, okay, jag måste springa tillbaka. Ja, smaka piller, fjong, för fan, alltså. Förra battle, oh my god! Förra Battlefrontet, det var ju helt ärligt inte någon höjdare. Alltså, man vart ju lika uttråkad av det spelet efter typ 5 minuter, alltså. Men, det var kul i beta, så jag tror att har de lyckats göra bättre ifrån sig den här gången. Jaha, var ska jag nu? Nu ska jag följa efter den här. Det här är ju typ som absolut första gången. Kommer han komma ut där eller nej? Det här ser ju ut som ja då. Det är ett väldigt. Oj. Nej! Jag måste ju byta gubbe alltså för att köra någon som är lite mer aggressiv känner jag alltså. Jag fattar inte riktigt. Nu kommer solen här och skiner också. Det ser ju inte ni för nu har jag ingen webcam. Granat! Okej. Det finns ju dessutom, man kan ju spela det här i tredje person. Jag tror ändå på det. Det jag gillar ändå att alla är lika dåliga. Ja. Jag fick en elimination. Oh shit dude. Vad är det här då? Okej. Okay. Det känns ju som att det är hipfire ändå som gäller. Ja. Nu går det bra för Teyvan alltså. Teyvan visar hur svenska skåpet ska stå. Jag ligger inte etta men nästan alltså. First Order, nej, det är ju de som är dumma i Star Wars-filmen. Nu ska The First Order få smaka på rättvisa. Nej! Just det, oj, jag rullade. Det var inte alls meningen. Jag vet inte riktigt vad den här är grejen. Nej!
Jag har ingen aning vad fan jag gjorde alltså. Ja. Spelet ser helt galet snyggt ut. Lite synd att man inte kan slå av... Man inte kan slå av vibrationen i kontrollen. Jag letar alltså. Jag kan... Så, okej. Okay. Det går liksom rulla fram. Det är ganska coola maneuvers alltså. Det här är ju verkligen en first impression om någonting alltså. Som man brukar säga, first impressions last. Om ni vet vad det innebär. Ja. Okej, okay, då är folk hit. Jag följer ju radarn där nere till vänster. Och tittar efter... Den där, ska jag ta den? Den vill jag ha. Okej. Okay. Åh jävlar. Ja, men vilket pillfjong alltså. Som ni vet. Woo, double kills. Nu kör vi på alltså. Jag tror i alla fall vi ska skydda den här. Okej. Okay. Är det någon mer? Där är det. Jag gillar inte att de får sköldet plötsligt. Jag testar den här. Det här är en shotgun. Shit vad coolt. Har man det jäkla i Star Wars ens? Nej! Okej, det var lite ambitiöst kanske alltså. Det enda som jag känner det är att kommer folk spela det här eller är det bara så här? Kommer det bara vara en fluga liksom? Jag vill ju hjälpa mina kompisar. Det står ju defend där. Granat! Oh shit! Package, return to base. Jag tar... Alltså, man kan ju säga vad man vill om mitt aim i alla fall, eller hur? The package has been picked up by enemy troops. Nu kör vi på alltså. Inne på... Jag kan väl säga så här. Att... Det finns väl få spel som man... Som man... Okej, vi testar showen. Alltså jag gillar det här att jag ändå använder typ mina... Så här... Attachments och skit alltså. Vad fan händer? Nej! Nu är jag utanför... Banan, okej. Okay. Kan vara bra. Springa tillbaka då. Jag vill också ha det där. Got a present. Oh shit! Ah shit! Okej, de spanade precis bakom mig. Punt om jag ska ärlig. Jag blinkar. HS-ad. Alltså att dra HS i alla spel, det är ju det. Det är ju som ni säkert vet. Är du på mitt lag, eller? Ja då! Trippelkill av Taban. Leder. Nej! Ah. Shit på en fritt, alltså. Det var ett misstag att sätta sig på den här sidan av rummet som jag gör, alltså. Om jag kommer ihåg nu så ska jag lägga in en bild på hur det ser ut när jag sitter och spelar. Alltså han är ju på mitt lag men han är ju blå. Jag fattar inte ett skit alltså. Nej! Jag tror jag fick han. Yeah! Bra spelat! Ja, om ni är taggade på det här spelet kan ni skriva en kommentar på vilken plattform ni kommer lira det. Och... om ni vill se mer Battlefront när det väl kommer ut också.